Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckinski. Idag ska vi göra slimiga, smaskiga drycker. Hej Puckins alla barn, vad kul! Och här har vi en massa smaskiga ingredienser. Grön broccoli, rosa jordgubbar, lila vindruvor och gula bananer. Oj då! Som vi ska göra massa goda drycker av som ska hällas i glasen. Och vi ska mixa allting i mixen. Jag vill börja med rosa jordgubbar. Jag älskar jordgubbar. Okej, då ska vi stoppa ner jordgubbarna i mixen. Kan ni gissa vilken färg den här slimiga drycken får när vi mixar rosa jordgubbar? Kan ni gissa? Wow, den blev rosa. Vilken smaskig dryck. Ja, kolla vilken smaskig rosa slime jordgubbsdryck. Och nu ska vi hälla ner den här i ett glas. Spännande. Den såg väldigt kladdig ut tycker jag. Då ska vi se hur bra det går att hälla den här drycken. Det var ganska svårt. Den var så himla kladdig. Vad busigt. Wow, nu är den rosa jordgubbsdrycken färdig. Vad slimy och god den såg ut. Tycker inte ni det är gott med jordgubbar? Jag älskar jordgubbar. Nu vill jag göra en broccolidryck. Okej, då ska vi ta de gröna broccolin och slänga ner i mixern. Vilken färg tror ni den här drycken får när vi mixar grön broccoli? Kan ni gissa? Jag tror att jag vet. Wow! Den blev grön! Precis som jag trodde att den skulle bli. Ja, kolla vilken grön slimy broccolismet det blev. Då ska vi försöka hälla upp den här i ett glas bara. Sen är det färdigt. Den ser jättesmaskig ut. Oj då. Den var väldigt svår att hälla upp. Sådär. Wow, nu är den gröna broccolidrycken klar. Vad slimy och smaskig den ser ut. Tror ni att den är god? Nu vill jag göra bananer. Okej, då ska vi ta de gula bananerna och lägga ner i mixen. Oj då. Älska bananer. Oj då, bananen flög iväg. Vilken färg tror ni den här drycken får när vi mixar gula bananer? Ja, den blev gul! Slimy banandryck som är sådär gul och slimy. Kolla vilken bra slimy dryck det blev. Så vi ska bara hälla ner den här i ett glas då, Puckins. Precis. Då ska vi se hur det går att hälla den här drycken då. Om den är lika svår som de andra. Oj, vad tokigt det blev. Ja, visst blev det. Allt bara åkte iväg. Så där. Ja, nu är den gula slimiga banandrycken klar. Den ser verkligen supersmaskig ut. Tycker inte ni också det? Och nu finns ju bara vindruvorna kvar. Precis, så vi ska stoppa ner vindruvorna, som är lila, i mixen. Vilken färg tror ni den här drycken får när vi mixar de lila vindruvorna?
Kan ni gissa? Wow! Det blir lila dryck. Lila vindriven dryck. Och den såg också sådär kladdig och slimy ut. Ja, kolla vilken kladdig, slimy vindrusdryck det blev. Den här ska vi också bara hälla upp i ett glas. Den ser jättegod ut. Sådär, då ska vi se hur det här går då. Oj då, det kom för mycket dryck. Ja, vad tokigt det blev. Vi får ta lite grann istället. Sådär. Ja, nu är den lila vindrusdrycken färdig. Och den ser jättegod ut. Precis, så nu har vi gjort klart alla drycker. Så vi har gjort en lila, en gul, en grön och en rosa. Precis. Rosa, grön, gul, lila. Så nu ska jag dricka upp det här så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!